Södertälje klubbar kvalade för att hålla sig kvar i landets näst högsta serie. Men bara en lyckades. Syrianska är ett superettanlag även 2017. Den gamla storspelaren Charbel Toma avslutade sin karriär på rödgula. Och nu är det han som har fått uppgiften att stabilisera laget innan nästa steg ska tas. Väldigt vackert mål. Väldigt vackert mål av Syrianska. Och passerar, här kommer skottet. Och där kommer Claesson, och här kommer skott igen. Och så ligger de som badningskäng. Och kommer skott i mål. Titta, det är 3-3. Det är 3-3. Mattias Mete. Kanske inte vi sliper in i straffområdet. Kanske vi nästa spelare också. Får passningen i mål. Välkomna upp, Mattias Mete och Charbel Toma. Tack. Ja, ni alltså tippade sist i serien, Mattias. Och säger de åt sig med fixera här. Känns det logiskt? Nej, det tycker inte jag. Vi var topptippade förra året och vi fick kvala. Så det säger inte så mycket. Hur är det i år jämfört med i fjol, tycker du? Ja, men det, vi har fått till ett bra lag om man jämför med förra året. Vi har fått till rutinerade spelare. Och nej, men det känns bra. Resultatet har inte varit så imponerande, Kärbel, här på försäsongen. Hur förklarar du det? Nej, det stämmer. Vi har haft ett par oavgjorda bara som bäst som resultat. Men är ni oroliga över det? Nej, det tycker jag inte. Vi har ändå presterat bra sista matcherna på lägret nu framförallt. Så att vi har haft väldigt hackigt, om man säger. Spelare har kommit i omgångar in i truppen sen, så att det gäller att få ihop gruppen också. Så att vi har jobbat hårt med det då. Hur är det att jobba i en klubb som Syrianska? Nej, men det är väl en klubb som jag känner till och vet hur det fungerar. Så att i det så låg det intresse att jag fick förtroende och leda laget då. Så att det känns väldigt annorlunda mot många andra klassiska svenska klubbar. Ja, men så är det. Hur då? vi har suttit här. Vi har suttit här på upptaktsträff och det har inte funnits någon tränare. Nej, precis. Det, vi visste knappt att vi skulle dyka upp på scenen. Ja, men det är sånt som oförutsedda grejer dyker upp och vi jobbar väldigt mycket med saker som man inte liksom ska behöva lägga energi på, till exempel. Och alla jobbar med allt och organisationen är inte där, men det är någonting som jag vill gå in och hjälpa till med, och jag hoppas att fler ska kunna ta steget in i klubben och hjälpa till. Berätta lite grann om tränarkonstellationen bara, hur den ser ut. Vad har ni för roller i tränarkonstellationen? Jag är ju manager, blir det då. Vi i klubben har bestämt att jobba så där med arbetsfördelningen. Och huvudtränare är Edmond Lutaj och tillsammans med kollegorna Steven och Fredrik Axelsson. Steven jobbar. Ja. Vad tycker du funkar, Mattias? Det är bra att ha många tränare och kunna ta råd av dem. I slutändan är det Charbel som har sista ordet, så det är väl han som väger tungt. Ja, du är ju en profil, Charbel, med din erfarenhet från allsvensk spel och storklubbar här och Holland, Tyskland till exempel. Hur är din ledartyp? Ja, men det är väl mest då, i och med att man har varit spelare själv och känner till ganska många situationer, så försöker jag hjälpa spelarna så gott det går och både på och utanför plan och försöka utveckla. Nu har vi inte liksom kunnat bryta ner och jobba med detaljer, men där tycker jag är väl en stark sida som jag har, och liksom utveckla. För det är gratis lite som gammal spelare. Ja, precis. Men hur vill du spela? Spela är väl, jag tycker i Syrianska så har man alltid velat spela fotboll, och inga större förändringar i år, mer än att man vill justera lite positioner, ha lite mer tydliga roller. Ska vi kika lite grann, Anders, också
vad ni tror om Syrianskas chanser här i Superettan den här säsongen. Och då plockade ni med, plockade fram era mobiltelefoner eller så. Spelade ju Allsvenskan för några år sedan, men klarade sig med nöd och näppe kvar i Superettan. Alltså vi har kval i fjol. Var hittar vi Syrianska i år? Vad tror ni? A. Kommer överraska och vara med i toppen. B. Klarar sig kvar, men inte mycket mer. Och C. Gör som sina grannar i Syriska när vi åker ner i Division 1. Ja, vad tror ni, grabbar? Vad känns det själv? Jag tror att vi kommer överraska. Ja. Det kommer vi göra. Det känns tryggt även om att den jobbar för säsong. Ja. Nej, men resultaten har inte gått vår väg, men vi har spelat bra. Och speciellt de senaste två matcherna och i repet här vi hade mot ett rysk lag. Så nej, men det känns bra. Vi har fått till gruppen ordentligt och vi kommer att överraska. Det ser ut att det är i alla fall okej. Okay. Ja. Ja, de flesta tror att ni klarar er kvar med nöd och näppe precis som förra säsongen, så pressen har ni inte på er direkt. Men det var lite så i fjol, kände man att kanske att de höga förväntningar du sa, att man förväntar sig något bra och det gick dåligt. Var det ett ok att bära, tyckte du? Jag var inte med i försäsongen här, men det hade gått bra i Svenska Cupen och slog både Djurgården och kryssade mot Bayern och var där att ta sig vidare från gruppen. Men fick vi en otrolig press på oss och vi var topptippade och gå upp i Allsvenskan. Men kanske var lite för mycket, vi var inte redo. Men i år känns det bättre och vi är inte topptippade och kan vi slå i underläge. Vad är det för, Kärbel, är det någon spelare som du tänker som man verkligen ska komma och säga upp med er? Någon spelare som kommer sticka ut? Ja, han har sett stabil ut tycker jag. Vart skadad där ett tag men kommit in på slutet. Nej, men vi har, jag kan säga så här, vi har ett par spelare som är jätteviktiga för laget. Bland annat som mätt hela centrala linjen i stort sett. Men jag vill lyfta fram hela den linjen. Om man ska liksom, inte riktigt någon spelare vill jag inte. Utan de har jobbat hårt tillsammans och gör ett bra jobb. Miller är tillbaks. Du är Miller typ. Ja. Man ska lyfta fram någon så där, så tycker jag att det är jäkligt positivt att ha honom tillbaks. Trygghet bak. Ja. Spännande. Ja. Är vi nöjda? Ja, tror jag. Tack så mycket.